Då ska vi se. Då ska jag lösa den här ekvationen då i det här intervallet. Så jag börjar med att ta arctan på 0,810. Och vad är det då? Jo, det är tanivers 0,810. Så det blir ungefär då 39 grader. Och om jag tar då arctan på båda sidor så får jag tre stycken x kvar på vänstersidan. Och på högersidan så får jag ungefär då 39 grader. Sen är ju det här en periodicitet på 180 grader. Så en gånger 180 grader. Och sen då delar vi allt med 3, Så då får du att x är ungefär 39 genom 3. Det borde bli ungefär 13 grader då. Plus 1 gånger 180 genom 3. Det borde bli 60 grader. Så då är det bara att mata då i det här intervallet. Om vi låter en lika med 0, Så får jag att x är då ungefär då eh, 13 grader. Sådär. För då har vi ingenting där. Om n är lika med 1 så är x ungefär 13 grader plus 60. För då blir det 1 gånger 60 där. Och det här blir då 73 grader. Sen tar vi n lika med 2. Så får jag att x är ungefär 13 plus 2 gånger 60. Och det här då är 260 gånger är 120 så det blir 133. Nej, 100, oh, 133 grader. Så. Och så sen har vi en lika med 3. X är ungefär lika med 13 grader. Plus 3 gånger 60 grader. Jag ska skriva grader där. så. Och det där är ju 180 plus 13. Det här blir 193 grader. Och det är ju utanför intervallet. Så svar. Jag ska då bestämma då i hela grader de lösningar som ligger i det här intervallet. Så skriver jag X1 är ungefär 13 grader då. X2 är ungefär 73 grader, X3 ungefär 133 grader och den här X4 den hamnar utanför så det är bara de här tre då som ligger i intervallet från 0 till 180.